Hej, jag tänkte att vi skulle ta och kika på hur vi kan generera high maps. Vi har ju möjligheten att använda vilken bild vi än önskar som en high map och vi kan söka fram bilder och så vidare. Vi kan ta vilken bild som helst och skapa oss high maps utifrån den här bilden. Men jag tänkte att vi skulle ta och kika på ett ganska vanligt sätt att skapa sig high maps på. Och det där, det gör vi i ett grafikprogram och jag har laddat upp GIMP här och det vi vill göra är en high map i GIMP. Så hur gör vi det? Vi tar och gör oss en ny bild. Säger att den här bilden ska vara 1024 gånger 1024 stor. Därefter går vi under avancerade alternativ och väljer att det här ska vara en gråskalebild. Vi skulle kunna naturligtvis gjort det här i GIMP också, men eller vi skulle kunna högerklickat och gjort det här, men vi skapar oss en bild på 1024 som är en gråskala. Om vi vill ha 8 eller 16 bitars precision på det här, det spelar inte så jättestor roll faktiskt, så vi tar väl och skapar oss den där bilden. Vi ser ungefär där så vi ser hela bilden också. Ctrl-Shift-J för att zooma den här bilden. Så, här har vi en bild och den här bilden vill vi använda som en high maps. Så hur gör vi då för att göra den här gråskaligheten? Faktum är att tricket är att generera moln. Högerklick och filter. Rendera och därefter så väljer vi, vad har vi den? Brus och enfärgat brus. Filter, rendera, brus, enfärgat brus. Det här kommer att göra ett moln, eller den fyller den här bilden med moln. Vi kan då välja vilken storlek vi vill ha på molnen. Om vi tittar på vad som händer när vi drar i de här spakarna så ser vi mer eller mindre hur detaljrikt våran värld blir. Jag brukar vilja ha en relativt platt värld, så något sånt där kanske. Jag kan trycka på nytt frö för att få mig skapad ett annat molnsystem på det här sättet. Så här kan jag då sitta och pillra tills jag hittar på något moln som jag tycker verkar se rätt ut. Jag tittar på bilden och tänker mig hur det här kommer att bli i en tredje värld. Låt oss säga att vi är nöjd med det där, så okej på den här. Här har vi då våran grundplåt för hur våran high map ska se ut. Vi skulle kunna titta på hur det här blev. Högerklick och arkiv, exportera. Filtypen, långt ner i listan hittar vi rå bilddata. Och vi döper om den här bilden till height.raw. Och exportera den där. Noga med att vi väljer planär här, annars funkar det inte. Så där, vi har nu skapat oss ett moln och det här molnet vill vi använda som terrängdata. Så in i Unity. Om vi inte har det som tidigare så kan ta bort den här som vi hade där. Ta bort terrängen och gör oss en create 3D-objekt och terrain. Under kugghjulet tar vi och klickar import raw. Väljer high.raw. 8-bitars djup hade vi på den här bilden. Den var 1024 och ja, vi kan låta alla värden stå kvar här. Höjden på den kan vi dra ner lite grann eftersom jag vet om att det här kommer att bli tokigt annars. Tokigt högt kommer det att bli. Så där. Här har vi vår första bild. Om vi tar och tittar på hur den här ser ut. Vi zoomar in lite grann i våran terräng och ser att vi fick lite Minecraft-trappor här. Trots att pixelerror är påslaget lite grann så blev det lite
Minecraft-trappor. Vi skulle kunna öka pixel-error lite grann för att göra oss av med de här stigningarna. Efter det färdigt så skulle vi kunna ta och titta på världen och se att den ser lite bergig ut. För att lösa det där tar vi helt sonika och minskar terrain height. Låt oss säga att vi minskar ner den där till 50. Tittar på vår bild. Ser lite platt ut, men ja, någorlunda. Det är lite svårt att se hur det här ser ut eftersom vi faktiskt använder oss av en vit bild. Så man får nästan titta från sidan lite grann så här för att ana sig fram till huruvida det här är buckligt eller inte. Men på något sånt där sätt i alla fall så skulle vi kunna ta och få till en liten miljö som ser någorlunda rätt ut. Lite mer berg och dalar skulle jag nog vilja ha. Det där hållet. Mm. Nu kan vi då kika på den här och titta så att den verkar se rätt ut. Om vi tycker att det inte riktigt ser rätt ut så hoppar vi in i grafikprogrammet igen. Och använder våran kompis färger och kurvor. Och utifrån den här så kan vi då mörka till bilden eller ljusa till den. Vi skulle kunna kapa bort viss färginformation och helt enkelt se var det här någonstans verkar vara riktigt. Vi har kommit så pass långt att vi inser redan nu att om vi drar färglegragen åt det där hållet så kommer vi att få spikraka enorma toppar på det här. Och det är ju liksom inte riktigt ute efter det där. Så vi skulle kunna dra i våra reglage här i grafikprogrammet så att vi får fram det som vi önskar så att säga. Men låt oss nu säga att vi har kommit fram till en terräng som jag faktiskt tror på. Här är en terräng som jag tycker att vi helt enkelt kan utgå ifrån. Men än så länge så ser det ju tämligen tråkigt ut. Om vi vill gå runt i den här världen så behöver vi ju importera lite saker. Assets. Import package. Custom package. Jag tar och hoppar till mina Unity Assets och jag drar in min First Person Character. Det är ju de här asseten som jag har lagt ut på nätet som ni kan ladda hem också och testa med. Och jag använder min First Person Character för det här. Så vi öppnar den där och importerar allt som finns i den där. Sådär, en First Person Character har vi. Så vi går in under Prefabs och drar in våran FPS-kontroller lite grann här. Men före vi gör det, våran terräng. Hur ser den ut? Om vi tar och gör oss en, jag brukar göra det här i alla fall, jag gör en kub och resetar kuben. Då kan jag då se i min värld, om vi trycker på F och tittar rakt uppifrån och zoomar ut en aning. Då vet jag, eftersom den här kuben är på position 000 och kuben ligger där och min terräng ligger där. Då inser jag att den här terrängen behöver vi nog flytta på för att komma fram till att terrängen ska ligga ungefär snarare. Den ska inte flytta, jag ska flytta terrängen. Om vi tar vår terräng och flyttar så ska snarare terrängen hit någonstans för att ligga lite mer i mitten. Om vi tittar på våra siffror. Minus 250. Jag tror att minus 250 blir rätt för det där. Så på det sättet så nu har vi nog fått terrängen att vara i rätt på det hållet. Om vi tittar åt det andra hållet. Om vi tittar på terrängen från sidan. Så ser vi att kuben befinner sig någorlunda på rätt ställe här. Så nu tror jag att jag har fått terrängen rätt. Så jag tar våran kub och tar bort kuben. Nu vill jag helt sonika dra in min FPS-kontroller och placera i min värld här. Eftersom jag vet om att FPS-kontrollen har en kamera så tar jag min kamera och deletar den och drar in FPS-kontrollen och släpper den någonstans. Om vi nu trycker på play. Då har vi fått en FPS-kontroller som kan gå runt i världen och hoppa och greja.
Jag ser att det är lite taggiga stigningar här, så vi skulle naturligtvis antingen behöva greja lite grann med våran pixel error eller något sånt här. Men här har vi en värld att börja med i alla fall. Vi kan nu gå runt i våran värld och helt enkelt titta hur det blev. Jag tycker kanske att de här trapporna blev lite kraftigare, så jag tar på terrängen och kugghjulet. Drar upp pixelerror en del så att jag får, kan ta den där på 100 jämnt kanske. Så där nu blir det lite jämnare yta här om vi tar och tittar på hur spelet blev. Så ser vi att jag har inte alls kvar de här Minecraft-trapporna som vi hade där. Världen ser ju inte så där jätterealistisk ut helt enkelt, så vi kan då använda lite gräs, tycker jag skulle vara bra på den här ytan. Så för att hitta det där så tar vi och öppnar våran Google och helt enkelt söker efter exempelvis grass texture. Vi hittar lite olika gräs här, strålande. Det där kan vi använda oss av. Jag har redan faktiskt hittat lite gräs som jag vill använda mig av. Så gräset som jag vill ha ligger här. En grästextur som ser ut på det där sättet. Så det gräset vill jag använda mig av. Men för att få lite bucklighet i det här gräset. Jag vill inte ha det här gräset helt jättejämnt så att säga. Jag vill ju ha lite textur på texturen. Jag vill kunna se lite höjdskillnader på den. För att göra det där så använder vi en normal map. Normal mappen, vi kan kika på den alldeles strax. Men vi tar och skapar den först och förklarar jag sen vad det är för någonting. För att göra så normal map så går vi till en webbsida som heter exempelvis Normal Map Online. Och på den här webbsidan så kan vi helt sonika dra in och släppa våran bild. Våran grästextur drar vi och släpper. Flytta mitt fönster lite grann så att jag kan dra in bilden. Sådär. Här har vi våran grästextur. Och utifrån den här grästexturen har vi nu genererat oss en highmap. Vi kan då se en liten förhandsgranskning. Och här ser vi speciellt i ändarna på det här att våran textur som nu är pålagd på det här objektet ger lite taggighet här. Och den här taggigheten, den är rätt bra att ha. Jag har faktiskt förberett ännu mer, så jag har redan lagt hem även den här normal mappen. Så vi tar väl och kör in de där grejerna i Unity och ser hur det kan tänkas bli. För att få lite ordning på det hela så skapar vi en katalog, textures. Och i textures-katalogen drar vi in de här två bilderna som vi har. Unity får tänka lite grann. Ska ligga i textures-katalogen. Så här har vi då en grästextur. Jättebra. Vi tittar på hur bilden ser ut. Och det här är en vanlig textur. Strålande. Den andra bilden däremot är ju inte en vanlig bild. Det här är ju en normal map. Och vad en normal map är, det kan ju vara svårt för Unity att veta att den här bilden som vi råkade dra in är en normal map. Så texture-typen tar vi och ändrar till en normal map istället och trycker på apply. Vi ser att vi fick lite utseende på den här bilden. Den här bilden ser lite annorlunda ut. Det blev en blå bild och anledningen till att det här är en lite annorlunda bild är att den här på samma sätt som highmappen innehåller i highmappen så har vi ju de olika färgerna i highmappen berättar vilken höjd det är. Ungefär precis på exakt samma sätt fungerar en normal map. Normal mappen använder sig också av olika färger för att beskriva just höjdskillnader i det här. Så det här normal mappen blir jättebra, så den vill jag använda mig av. Bilden som vi använder oss av, om vi markerar bilden, så ser vi att bilden råkar vara 1024 gånger 1024 stor. Det är det som står här nere. Och den här bilden vill jag använda som textur på min terräng.
Om vi markerar terrängen och trycker på knappen med en pensel på, Paint Texture står det, så kan jag trycka på Edit Texture, Add Texture, och jag får upp den här lilla rutan. Som vanlig textur så vill jag använda mitt gräs, och som normal map för det här vill jag ha normal mappen som jag skapade. Vilken storlek vill jag då ha på det här? Storleken här beror på hur stor vår bild är och hur ofta den ska lägga på bilden på ytan. Om vi börjar med 15-15 och addar det där, så får vi en grästextur som ser ut på det där sättet. Om vi hoppar in i våran bild, eller förlåt, vi hoppar in i vårt spel och tittar på det där. Det här ser ju tämligen onaturligt ut. Lite grönt blev det, men grässtråna ser inte helt rätt ut, så att säga. Det ser ut som att vara extremt stora grässtrån. Jag kan nu markera min textur och editera texturen. Låt oss ändra den här till något stort. 1024x1024. Vi får även upp en förhandsgranskning på hur det här kan tänkas se ut också. Det där verkar vara lite mycket. Vi minskar ner den här till kanske 10x10. Ja, det börjar närma sig. 5x5 då? Ja, nu tycker jag det börjar se någorlunda rätt ut. Så på det sättet så kan vi då använda texturen för att helt enkelt gå in efteråt och titta. Vi ser att vi har lite skillnader i höjdled och så vidare. Och trots att det är samma karta som vi hade alldeles nyss, så är det klart lättare nu att gå runt i den här världen och titta hur saker och ting ser ut. Jag kan springa i min värld också. Man kan ju naturligtvis lägga mycket tid på att ändra saker och ting här. Jag tror nog till exempel att det var lite för lite pixel-error. Så vi drar upp den här till en 150. Och jag tycker att världen är lite för kurvig. Så vi drar ner den här kanske till 40. Och så tar vi och testar hur det där blev. Den håller på att baka ljus och det är därför det inte riktigt ser korrekt ut, men nu tycker jag det här ser lite rättare ut. Om vi önskar att få platta ytor i spelet, så kan vi naturligtvis återvända till vårt grafikprogram och helt sonika rita in ytorna som vi vill ha som platta. Vi vet ju om att den här texturen som vi använder oss och den här highmappen som vi använder oss, det är ingenting märkligare än en vanlig bild. Så hur den här bilden ser ut, det kan vi ju ändra allt eftersom naturligtvis. Så kan vi göra för att hantera det där. Vi skulle även kunna i efterhand gå in och kunna modifiera saker och ting. Och det där är ganska enkelt. Vi markerar vår terräng. Klickar på knappen Smooth Height. Jag brukar oftast ta en ganska stor pensel när jag smoothar ut height, men om vi markerar våran FPS-kontroller och trycker på F, så ser vi var någonstans i världen som våran FPS-gubbe håller hus. Jag vill titta på kartan rakt uppifrån, därför att runt omkring här så vill jag jämna ut marken. Jag markerar terrängen, har markeringsverktyget som smoothar height på slaget. Jag kan välja vilken brush size som jag vill ha och vilken opacitet. Om vi nu tar och klickar runt ytan där våran FPS-kontroller är. Något sånt där. Och trycker på play-knappen igen. Den får baka lite klart så vi får lite ljus på det hela. När vi playar vårt spel så slutar det här med att baka. Vi ser nu att i efterhand så har vi nu modifierat våran karta och vi fick lite plattare utrymme just här där jag vaknar till. Jag kan fortsätta och på samma sätt som jag gjorde tidigare med att måla. Ta och titta på hela terrängen. På samma sätt som jag målade platthet där våran FPS-kontroller var, så kan jag naturligtvis även måla höjder. Om vi tar och trycker på den där till exempel, för vi vill ha ett berg. Ska vi säga, vi vill ha ett berg här borta. Så jag kan efteråt gå och måla
berg här bort igenom. Så där. Jättehögt berg vill vi ha här borta, så vi tar och matar på helt sonika där. Och trycker på play-knappen efter att den har bakat lite ljus i alla fall. Vi ser om vi hittar berget eller är vi långt ner i dalen där borta. Här ser jag att det var där jag var borta och målade höjden. Jag skulle kunna springa dit bort, men det tar en liten stund att springa dit. Bear with me! Så där! Nu börjar vi komma upp på kullen. Här ser vi berget som vi precis målade. Så jag kan naturligtvis i efterhand hålla på och skapa mig ännu mer av berg och dalar och sådär. Att använda GIMP för att generera highmaps är ett jättevanligt sätt. Att använda bildsök för att hitta fria och fina texturer att lägga på sin miljö är också ett jättebra sätt som vi kan använda oss av för att skapa bättre miljöer än de vi hade från början. Det här blir bra tycker jag. Vi har testat att göra lite highmaps och vi har använt GIMP för att skapa våra highmaps, och då var ungefär det jag hade tänkt mig. Tack så mycket!